Tack. Tack så hemskt mycket. Hela jävlar alltså. Marcus Biro heter jag, ja. Hade jag haft ett visitkort, det har jag inte, men jag funderar på att skaffa ett, så skulle det stå en väldigt massa grejer på det. Poet och författare är jag ju då. Känns viktigt för mig att påpeka. Vilket antagligen bara betyder att jag inte har så tillräckligt många böcker. Man hör aldrig Camilla Läckberg tjata om hur jävla mycket författare hon är eftersom hon säljer så jävla bra. Men det får man leva med. Känslig pratade Frank om innan också att jag är. Och det tror jag till och med skulle stå med på visitkortet. När jag öppnar min dator och fäller ut mitt Word-dokument så kommer det upp en sån här gråtande litet gem som står och knackar på skjutan. Och sen säger, vill du verkligen att det ska vara så här synd om dig nu igen, Marcus? Kristen är jag också. Där hade jag ju väntat mig en sån här form av applåd. Det kom ju inte alls. Å andra sidan är vi ju inte varken i USA eller i Uppsala. Frank sa det redan, men jag kan ju stryka under på det då, att jag är nykter alkoholist. Vilket jag är väldigt stolt och väldigt glad över. Faktiskt, exakt, vi hade en. En till broder med oss. En dag i taget. En dag i taget. Jag hade ju en period i mitt liv där jag betedde mig jävligt ovärdigt. Både mot mig själv och mot dem jag tyckte om. Skämde ut mig helt enkelt, kan man säga. Grisade ner mig. Klädde mig i märkliga kläder och målade mig med kajal i ansiktet. Och flamsade runt och strök omkring och var bara otäck mot allt och alla. Och då hade jag ändå blivit nykter, för det var de här helvetesveckorna i Let's Dance som jag pratade om. Och bli sur på Tony Irving i Let's Dance, det är inte moget, det kan jag säga. Åh, han är otrevlig mot mig. Vad fan hade du trott det, jävla gud? Helt fel. Men nu lever jag ett helt annat liv. Jag är nykter, städad och har blivit en sån här vanlig människa, ni vet, som alla andra, sådana som ni, vanliga människor. Så att jag försöker bete mig så vanligt jag kan och gör som alla andra vanliga människor. Ta bilen till gym för att hinna. Människor som tar bilen till gym och sedan sitter på fastspikade cyklar i 40 minuter och sen kliver de av och frågar varann, och hur långt kom du? Där! Men för fan kvar, de har inte kommit någonstans. Det är vanligt folk. Vanliga människor är såna här som håller in magen när de är ensamma. Fast ingen ser. Varför? Och så talar de erotiskt om sina kakelugnar. Det gör vanligt. Har du sett min kakelugn? Nej. Vill du se det? Nej. Men den fungerar ju. Det är vanligt folk. Vanligt folk är sådär som tycker att Astrid Lindgren ska ha Nobelpriset också. Jämt. I allt. Varenda år. Går i kemi, litteratur, medicin, fysik. Allt jävla. Allt går till Astrid. Tack ska ni ha. Det är vanligt folk. Eller vanligt folk skrapar trisslott i TV4 och darrar och vinkar in i fel kamera. Hur jävla svårt är det att vinka in i fel kamera? Man jobbar på TV ibland. Det är en kamera där, en kamera där. En lyser röd. Naturligtvis ska Harry från Svappavaara, som har vunnit en 500 000, vinka i fel jävla kamera. Det är vanligt folk. Fattar ni det? Så går vanligt folks kanske mest perverterade sysselsättning är trots allt att de går på Clas Ohlson. Vad är det? Jag bodde i Norrköping innan, jag bor i Stockholm nu. Tack gode gud för det, för övrigt den flytten på många sätt. Och Göteborg var länge sedan jag lämnade. Men det är någon lördagsnöje att gå på Clas Ohlson. Framförallt män i 25-årsåldern, alla heter Roger. För övrigt, står i såna här Seinfeld-jeans med loafers, några jävla polotröja instoppar och kollar på plast. Det är det de har på Clas Ohlson, plast. Inslaget plast med blixtar på för att lura män att handla. Dina jävla race, rakhyvlar. De heter inte rakhyvlar på Clas Ohlson. De heter Racer 9 Fight Blood 98 20. Det är som några jävla maskingevär vart man mördar folk och handlar. Det är rakhyvel. Det är Clas Ohlson alltså. Vanliga människor, särskilt männen som går och spelar innebandy och slår varandra på smalben med plastklubbor istället för att tala om tjänster. Ja, i en sån värld är jag gärna en blödig fan alltså. Ja, hur mår du? Ja, jag mår bra. Mår du också bra eller? Sitter med blåmärken i bastun och sådär.
och pratar om sina barn istället för att vara med dem. Men det är roligt med männen på gym också. När det är 2-3 män när de kommer in nakna och ska duscha, så duschar de med 2 kabiner, 3 emellan sig. En står där och en där, så ifall någon har blivit bög över natten och det kommer sådana, nej, kan inte visa snoppen för honom där. Jag går dit bort istället. Det är vanligt folk alltså. Nej, jag blir gärna vanlig, det är helt okej. Okay. Och jag köper hela den här småborgerliga grejen och går runt där med bostadsrätt på Södermalm. Jag har gått i hela fällan och jag blev som de andra som Kent sjunger. Och jag är stolt och glad över det. Men det finns fan en grej som jag aldrig någonsin tänker falla i. Och det är den här jävla grejen att komma och storhandla. Vanliga människor är lediga 2 dagar i veckan. Då ägnar de en dag av den där lediga tiden att åka ut och handla grejer och mat och skit. Du vet, sån Ullared på amfetamin. Gamla jävla tante från Hässleholm, du vet, i anusfläckiga brallor, som tror de har vunnit något när de handlar duschtvål för 25 000 kronor. Vad fan är det? Det är folk som handlar, och de, framförallt männen, hatar ju det där, så de börjar bygga upp aggressioner tidigt i veckan. Du vet. Sitter och knäcker blyertspenna efter byskåk och handlar på lördag, eller? Och ingen vet varför, det är som alla luktar dubbeldusch. Ingen vet varför man köper skit för alla andra har den, du vet. Det är samma, tråkigt. Och man har ju varit hemma hos de här riktiga vännerna där de sitter där och lägger sin patiens, du vet, och kaklar om köket och kapar äppelträd och vad fan det är folk gör i småborgerligheten, du vet. Och deras kylskåp som sån här jävla NASA-rymdskepp, du vet, som är sån här, whoosh, med rök som kommer ut, fullt med grejer. Och jag har aldrig tänkt, är det fullt för att de handlar? Eller är de idioter som handlar eftersom det är fullt? Det är naturligtvis det senaste, om man är arg, och det är man. Själv har man ju, du vet, den jävla knäböjskylen, en reumatikerböj ner till vänster med någon gammal testikelformad paprika som ligger och skräver. Och en sojaflaska som ligger i någon gammal depperox mörker där och trivs. Det är liksom, och man handlar allt man behöver nere på turken på hörna liksom. Han som aldrig är turk, aldrig ligger på hörna, men han är alltid där nere. Och röda lappar igen, prislappar, extrapris på allt igen. Så du kan inte ha röda lappar igen på allt, du vet. Vad du då kompis? Nej, men det blir fel. Vi blir förvirrade svenskar när det är extrapris. Till slut tappar vi att vi gör något extra klipp. Och ja, det är bra kompis. Och så kom jag dit och hade han tagit bort extrapriserna så hade gula lappar istället och köpte samma sak. Liksom. Men det är där man har handlat alla sina grejer. Och så ska man då på något sätt komma upp till nästa steg, det här jävla storhandleriet. Och det är utanför stan. Alla åker dit på lördagar på förmiddagen när man egentligen bara ska ligga hemma och gotta sig och pilla sig i valda kroppsdelar. Då åker de ut och handlar långt utanför och allt är stort, inget är normalt. Allt är sån här oversized, big enough, kill them all grejer, du vet. Lägger du till en 1000-lapp så får du en balja med cola som du kan darra runt med. Gott att äta de grejerna, du vet. Om man tror, jag har ju precis lärt mig den där nu. Jag bor uppe på Hornstull i Stockholm. Reimersholme handlar jag på en liten ö. Det bara bor pensionärer och ja, pensionärer bara faktiskt. Så de har, du vet, de där små alla vagnarna på jul man drar. Som är väldigt sådär genererade. Men när man väl upptäcker dem så fattar man hur grymma de är. Att de är både något man kan dra och en liten korg. Samma, fattar ni det? Så kan du vet, under tiden du går i affären så kan du liksom byta. Du kan sätta ner den och du kan ta upp den. Och ibland blir du förvirrad om du ska lägga ner ett mjölkpaket för det är tungt. Ska jag böja mig och lägga ner det eller ska jag ta upp korgen och lägga det i världen? Sådana grejer jag går och funderar på när man blir nykter. Man är så nära återfall varje dag, kan jag säga. Och tar jag någon gång ett återfall ska jag ringa Frank så fan mig visa mig några sidor till av det vilda livet. Fan verkar ha fullständigt kvar på det. Men de har inga sådana, och det är inga normala sådana här vagnar heller, utan det är sådana här jävla vagnar, du vet. Mördarvagnar, du går fram i de här korridorerna, du vet. Och du darrar och ilska och hat för du ska handla. Stora som Noaks ark, de är jävla in där. Och de har allt och inget där inne, du vet. Raggsockar, kondomer och apelsinmarmelad på samma hylla. Apelsiner i nät. Hundratals jävla apelsiner ner och ska handla. Och man frågar, varför ska du handla? Du har alla, håll käften. Handla. Och de plockar ner, du vet, leverpastejförpackningar. Stora som krigsbyten ner den jävla vagnen och går. Du vet. Vi ska ha fil. Men ni har ju, vi håll käft. Ska frysa in fil.
Och så här, jag är arg och jag, var kommer ilskan ifrån? Dessa människor som drar runt där i sina anusfläckar, jumpabrallor. Fulla av hat och radon. Ska handla. Vad fan, tar det lugnt. Så går igenom den där, du vet. Och själv står man och vrider och vänder på den här banan någon gång. När man köper en banan. Nej, inte den bananen, Berro. Nej, vad är det för fel? Det är inga kravbananer. För du vet, de har blivit miljövänner. Ju bättre det går för dem, ju mer jävla miljömedvetna de har. Och ni vet, miljövänner som vill lära andra som inte är lika miljövänliga blir så jävla arga jämt, du vet. Och man undrar, du vet, man kommer hem till dem och de sorterar sina potatisskal och allt sånt. Och man ska plocka ett äpple, du plockar ut äpplet, Birro. Jo, men vad, du sorterar upp de olika grejerna. Så öppnar man, faller ut 100 hinkar när man öppnar slasken. Så du ska sortera ett äpple. Hur fan sorterar du ett äpple? Du plockar ut kärnhuset och sen lägger du, tar ut de svarta flikarna och lägger i olika högar. Vi sorterar potatisskalen här, Berro. Jo, men varför? Jag vet inte. Regnar mindre i Bangladesh nästa år. Och så kommer de med sina jävla grejer. Man ska de handla färdigt? Och det är en sån vagn, sån snörgrej som går upp. Du vet, en julgrej de lägger på de här alla matvarorna. Och det går ju på flera tusen, de här grejerna. Och då ska de spara in pengar, vanligt folk, på påsen. De sparar, de handlar. Du vet, den här jävla leverpastejen som kommer mögna härifrån och hela vägen till Skövde. Så stora den här jävla... De kommer inte hinna börja äta innan den här skiten förmultnar. Och då ska de spara in 1,50 på påsen för de har egna. I tyg. Sån här progga jävla tygväskor. Du vet, står fri i valarna eller rädda Mandela eller tvärtom. Urinfärgade med en jävla mås. Skara bibliotek. Handlar vi miljö? Handlar vi? De spenderar 500 000 och köper en massa jävla glasburkar skit. Men de sparar dem innan och främst för de har egna tygväskor. Fan alltså. Och så stuvar de in den skiten i sin jävla Volvo och så säger, vad gör vi nu då? Och så darrat färdigt och ska de hem och köpa lite vin och kroppa tips extra. Nej du, säger mannen, det är helvete vi ska nu. Nu ska vi åka och handla pellets.